Då är ni varmt välkomna tillbaka till Fantasytuben och idag så har vi nöjet att ha en riktigt celeber gäst. Det är han som har startat Fantasyguide, både podden och Fantasyguiden Slacken. En stor hjälp för alla oss som körde fantasy, Kenny Liljeblad. Välkommen Kenny! Tackar, tackar. Det känns ju som att du håller på med det här med fantasy på evigt eftersom det känns som att du har ganska bra koll. Men hur kom det sig att du fastnade liksom för fantasy från början? Bra fråga. Jag minns inte. Det var så länge sedan. Det var många år sedan. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad det var som fick in mig på. Men jag har ju såklart alltid varit intresserad av fotboll och managerspel överlag. Sådär. Sen råkar man väl bara se att det var startades upp då, Allsvenskan Fantasy, och ja, men det lät som en rolig utmaning. Och sen blev man ju fast. Grymt. Och vi ska säga att idag så startar vi också en liten serie där jag ska försöka gå igenom så många lag som möjligt med fans. Startuppställningar, liksom matcher, hur det ser ut, vilka spelare man kan få med i fantasy. Så lite sådana tips hoppas vi att kunna komma med och man kan inte börja bättre än med Kenny. Men när du inte spelar fantasy och inte jobbar, hur ser liksom din livssituation ut i övrigt? Ja, nej, men det är familj med sambo och en tvååring hemma. Så att det blir mycket, mycket sånt. Fullt ös. Och ja, annars så, nej. Jobbar och tränar och, nej, men det vanliga. Just Inget det. spektakulärt. Just det. Och 8 timmar sömn varje kväll då, med andra ord. Nej, tyvärr, det blir det inte. Det blir sena kvällar med fantasy och annat. Just det. Och det är ju en hektisk tid. Ni gör ju också mycket material. Och säg gärna någonting, för både du och Mattias, ni har ju den bästa fantasypodden, Fantasyguiden. Och Tack. dessutom så har ni Fantasyguiden Slack. Och vad är det för någonting? Ja, nu kommer jag inte ihåg när den startades. Det var väl 2-3 år sedan. Nej, men det är som en chatt, community där vi samlas och snackar fantasy. Vi har väl just nu 700 medlemmar. Alla är inte aktiva, men mer eller mindre. Och det skapas matchtrådar, det rapporteras om skador och strategier kan man prata om och allt. Det är väldigt blandat kring fantasy. Så det skulle jag verkligen rekommendera. Alla som vill bli bättre kan få många goda tips och råd där inne. Verkligen, till och med en kille som jag kan ju göra ganska bra ifrån sig om man får lite hjälp från Slacken. För vi som var i Slacken lyckades väl ganska bra. Det var väl typ hälften av topp 50 eller vad det var som kom. Eller hälften av de som var topp 50 eller var väl från Slacken. Eller, alltså det var en ganska stor del av oss som var Ja. högt uppe i rankingen. Jo, men så är det. Man känner ju igen namnen på, kollar man totalranken och tittar på topp 100 så är det ju väldigt många man känner igen från slacken. Så är det ju. Helt klart. Just det. Ja, men grymt. Och vi ska börja med att snacka lite om Bayern här också. Och om vi börjar med att kika lite på läget bland fansen. Hur går snacket just nu? För snacket inför har ju varit att typ Bayern förlorar alla sina spelare och alla bajare säger att vi kommer gå bra ändå liksom. Men hur är känslan just nu bland er fans? Jag tycker det är ganska lugnt. Förväntansfulla skulle jag säga att vi är. Nu kommer vi direkt från ett derbyvinst då mot AIK, så det är ju extra taggat. Och nu när vi spelar in det här så väntar ju semifinal då mot Mjällby. Så att mycket fokus är fortfarande på kuppen, men annars är det väl spekulerar sig mycket kring vilka som faktiskt ska ingå i startelvan, i den starkaste startelvan. Och det är ju jättesvårt. Vi kommer komma tillbaka till det senare, men det är inte lätt. Vissa positioner är helt spikade, liksom, men det är svårare på andra håll och det är fortfarande skador och sådär som ställer till det, så att man vet ju inte riktigt vad det blir. Det är väl det. Sen har det varit snack om det ska komma in en liksom, lite mer target, stor stark nia, men det ser inte ut som att det kommer hända. Så är det väl ungefär det det snackas om. Just det, och just offensivt och offensiva mittfältare, det verkar ni ha en hel gäng som kan rotera ganska friskt där framme. Ja, jo, det finns. Framförallt är det väldigt jämnt mellan dem. Så att, ja, kan vi slänga in nästan vem som helst. De har ju lite olika egenskaper såklart, men jag tror det kan bli ganska varierande beroende på match och vilken typ av match det är. Om det är borta mot Malmö kanske man inte spelar Majed och Jukanovic på kanterna, utan då kanske man mer har lite spelare som kan jobba lite hårdare i defensiven och sådär. Just det.
Nej, och om vi tittar lite på vilka spelare som ni har förlorat så har vi en slide där som visar på förra årets statistik och i ordning då så var det ju Besara, Ludvigsson, Diaz, Sandberg, Bojanic, Kurtulus, Fenger, Seidi, Nilsson. Det var ju de spelarna som levererade mest poäng i fjol med givetvis Besara högst. Och ett tag så tänkte man ju när det kändes som att Besara var lite osäker med kontraktsförlängningen också, att ni förlorar alla era bästa spelare där. Men hur tunga skulle du säga att tappen är? Och det är ju ändå skillnad på allsvenskan och svenska cupen, så tappen av Ludvigsson, Diaz, Sandberg och Bojanic, hur mycket kommer det kännas? Och känns det som att ni har täckning eller hur går ni in i säsongen? Jo, men alltså täckning tycker jag väl att det finns ändå på ett sätt, men jag tycker inte väl att vi har ersatt spelare för spelare rakt av med samma egenskaper. Jag tycker inte väl att vi har någon Ludvigsson just nu. Någon sån rivig som sliter och springer, liksom tar väldigt mycket maxlöpningar i djupled och sådär. Utan det är lite andra spelartyper. Bojanic har vi ersatt med Tecky och det är inte riktigt samma, men det är ju väldigt, väldigt bra. Så att Han där är är jag så bra också, nu, också täcker. där är jag väldigt nöjd. Liksom. Sandberg har ersatts med Simon Strand. Ja, det går väl att jämföra hyfsat bra i alla fall. Deras styrkor är inte främst i offensiven, utan lite mer defensiva egenskaper. Diaz har ersatts med, ja, just nu är det Pinas som är vänsterback då. Och det, ja, jag tror kanske inte att det finns samma höjd där i fantasypoäng. Men en väldigt bra spelare. Just det. Precis som du sa, ni har ju förlorat en nia från förra året, men även om du fick ganska bra cash för honom så. Men du har ju satt Saidi också som trolig liksom nia, men han känns ju som en betydligt mer rörlig och liksom alltså flexibel nia eller falsk nia eller vad man ska säga. Hur tror du att spelet förändras liksom med honom och tror du att han liksom kommer göra den platsen till sin? Det är kanske lite tidigt att säga om det är hans plats, men jag tycker att han har gjort det bra. Han är väldigt, han funkar ganska bra som en targetspelare faktiskt. Han kanske inte ser ut som någon egentligen, men han är duktig på att fånga in bollarna och kan kombinera med sina medspelare. Så att jag tror det kan funka ganska bra där. Sen får vi se om det är han som kommer spela. Det kanske är lite som sagt beroende på matchtyp också. Rabi finns ju. Och har gjort det bra och målfarlig och sådär. Så det är väl främst de två som man har sett hittills. Sen har det snackats om att Djukanovic kan spela där. Ja, vi får väl se. Jag kanske inte tror på det lika mycket. Och både Jas och Sandberg, det var ju två ändå hyfsat profilerade ytterbackar som ni hade förra året. Men känns det som att ni har täckning där i år, liksom på ytterbacken? Eller tror du att det kommer vara lite mer tillbakadragna ytterbackar i år, eller? Alltså, det kanske blir lite från match till match. Jag tycker vi har ju helt klart tillräckligt många spelare och alternativ där. Vi har ju värvat Strand och Kralj på varsin kant då. Och Strand kan ju till och med spela på båda, så det är ju ganska lugnt. Sen finns ju alltid Joel Nilsson och Pinas då som sagt. Så jag tycker att det är bra bredd och... nej men... I vissa rätt typ av match så tror jag att de kommer gå framåt en hel del också och göra poäng. Det tror jag. Och den möjligheten till lite flexibilitet, det är sånt som vi egentligen inte gillar i fantasy. Vi vill gärna ha en spelare som spelar och gör samma sak varje match, liksom, så kan man Ja. luta sig lite mot dem i sitt lag. Ja, nej, så är det ju. Så tyvärr, jag tror att det kommer vara en del sånt. Att det skiftas lite. Men det känns ändå som att både Besara och Kurtulus kan stå för lite kontinuitet i den liksom centrallinjen där bak, liksom, eller ja. Ja, absolut. Svaret är mitt. Jo, så är det ju. Besara, Kurtulus, de flyttar man inte på just nu. Så att, och även Fenger som andra mittback Just det. och Sadiku centralt har ju också sin plats. Så att stommen, centrallinjen finns ju kvar. Just det. Dovin i målet också som är ju väldigt bra. Hur skulle du värdera cupresultaten hittills? För som sagt, det har gått ganska bra för er och inte minst nu när ni slog Gnaget sista året, även om det är lättare att göra det i kuppen än i allsvenskan. Men jag hoppas vi slår dem både vi i Djurgården och ni i Bayern i allsvenskan också, för Ja. vi har några innestående på dem, eller hur? Hur skulle du räkna liksom cupresultaten med tanke på motstånd och så? Är ni liksom redo för allsvenskan och guldstrid liksom, eller hur går tankarna?
Alltså jag tycker inte att cupresultaten säger så mycket. Alltså 4-1, 3-0, 8-0 i gruppspelet, det lägger jag inte någon vikt vid. Det är stabila segrar, men så kommer det ju inte se ut i Allsvenskan såklart. Det vore lite väl optimistiskt att tro det. Men jag tycker ändå att det ser bra, har sett bra ut med tanke på hur mycket nya spelare det är som ska in. Och jag tycker Marti har fått ihop det väldigt bra. Så är jag optimistisk. Sen ska det ju fortfarande in. Det är ju många, eller en del spelare som inte ens har spelat här i kuppen. Så Adin Alic, Mikkelsen har ju gick ju sönder. Så det finns ju fortfarande lite att ta av och de ska ju slussas in förr eller senare. Så att hela arbetet är ju inte gjort än. Det finns jobb kvar att göra, men så här långt har det sett jättebra ut. Det finns Just inget att det. klaga på. Nej, det får man säga. Man tänkte ju det att Bayern skulle ta, det skulle kanske ta lite tid för Cifuentes att få ihop det, men jag tycker när han kom Cifuentes så fick han ihop det ganska bra ganska snabbt också. Så han verkar kunna ha den förmågan. Ja, det är jättepositivt. Det kan jag inte säga något annat om. Det Det känns verkar bra. en grymt bra coach. Hoppar väl lite till startelvan här så är det ju ett 4-3-3 som vi tror att Bayern kanske kommer spela här. Med Dovin mål, sen har vi Strand, Kurtan, Fenger och Pinhas på backen då. Sadiku, Tekki, Besara där på mitten. Och lite mer offensiva Majed och Djukanovic med kanske Saidi som spets bland dem. Ja, det finns ju några frågetecken här. Det är framförallt, jag vet inte, alltså fronttrion är ju, där är ju fortfarande helt öppet race mellan, ja, i det här fallet då, nu har jag skrivit upp Majed, Saidi, Djukanovic här. Men det är ju delvis på grund av motståndet, alltså Degerfors hemma, då kanske man kan spela dem lite mer offensivt, spetsspelarna. Men sen finns ju Joel Nilsson, Erabi, vad har vi mer? Ja, men det finns gott om spelare att välja på. Och det är inte självklart vilka som kommer vara i startelvan. Så är det ju. Just det. Men kan man säga liksom, är det fair att säga liksom att första halvan av laget känns hyfsat spikat medan andra halvan, eller ja, kanske främst fronttrion som är lite, kommer vara lite rörligt där beroende på motstånd då? Ja, nej, men de andra är jag ganska säker på, även fast det finns bra konkurrens på flera positioner. Jag menar, vi har ju Adjei som är helt klart godkänd allsvensk mittback, som jag tror kommer göra jättebra om han skulle spela istället för Kurtulus eller Fenger. Så där ser jag att det är lugnt. Som sagt, vi har täckning på ytterbackarna också. Nej, men det finns bra täckning överallt, tycker jag väl. Så. Just det. Nej, men jag höll på att säga, tyvärr ser det ju ganska lovande ut för er. Ni har fått ihop det bra. Ja, alltså jag kanske sitter här lite för optimistisk. Jag kanske får äta upp det till slut. Men ja, sen är det klart att vi får se när de skadade spelarna kommer tillbaka. Men skulle Besara gå sönder, det fattar ju vem som helst att det är ju inte. Då är det ju lite jobbigt. Då hoppas jag att Nalic ska kunna fylla den rollen i så fall. Men han har inte spelat en minut hittills, så vi får väl se när han är tillbaka. Nej. Nalic kan ju säkert liksom fylla det på ett sätt. Han kan ju transportera boll och så här liksom och har ju ett helt okej skott. Men det känns inte som att han är spelfördelare på samma sätt som Besara kan vara. Nej, så kan det ju vara. Men jag tror väl att Marti och de har varit tydliga med att Nalic ska helst spela centralt. Sen exakt vilken position och roll det blir, det får vi väl se. Då får man väl skruva lite på det Just det. då. Tekki är ju väldigt bra också i själva i passningsspelet och spelfördelarrollen. Så att Just det, där just det. finns det ju också någon som kan hjälpa till med den biten. Just det. Ja, men det är sant. Och tittar vi på schemat här så börjar ju första omgången mot Degerfors hemma. En riktigt fin match. Och som du sa, man kanske kan förvänta sig ett lite mer offensivt Bayern i den matchen. Följt av BK Häcken och Gnaget borta. Två, ja, de kanske tuffaste matcherna. Någon kanske skulle räkna mitt Djurgården där, men BK Häcken och Gnaget är ändå svåra matcher. Följt av Varberg hemma och Malmö borta så av de fem första är ju tre stycken riktigt blåa här i Philips schema. Ja, det är en tuff inledning. Och det var lite som jag sa där, jag tror ju att Majed till exempel kanske spelar första matchen mot Degerfors. Sen får man se, borta mot Häcken och borta mot AIK och Malmö, det blir en helt annan typ av match. Och jag skulle inte bli förvånad om Joel Nilsson
går in och tar en plats till höger då i sådana typer av matcher. Så att det är en liten varning till, ja, till de som vill chansa med en offensiv Bayern-spelare. Just det. Man kan få räkna. Sen är det så, jag har sett några som i sitt fantasy-lag skippat liksom premium-mittfältare helt och går ganska liksom dyrt överlag i hela laget. Och då kan man ju tänka sig liksom rotera till exempel Majed liksom mot Degerfors och sen om man har råd sätta honom på bänken. Men det blir ju en ganska dyr bänk på det sättet. Ja, det blir ju det tyvärr. Det är svårt. Ja, jag kommer nog inte göra så. Jag vågar inte. Det är alltid svårt hur mycket man vågar plocka från sitt eget lag också där. Men skulle du säga att Besara är ett måste? Eller jag vet att du inte skulle säga att han är ett måste. Men hur viktig skulle du säga att han är att ha i sitt lag? Alltså jag har funderat ganska mycket på det. Och framförallt så är jag en viktig första matchen. Sen tycker inte jag, jag tror inte att jag kommer ha, skulle jag ha han från start så kommer jag nog inte ha han som kapten i omgång 2 eller 3. Eller 5 för den delen. Så då är ju 12 miljoner väldigt mycket för en spelare som man inte ska ha som kapten. Men det man riskerar att tappa i omgång 1 och 4, det är klart att det kan svida. Men jag tycker ändå man ska vara öppen för att det går att ersätta han med andra spelare, billigare spelare också. Just. Hyfsat bra. Kommer jag inte riktigt ihåg, men har inte Sigurdsson en ganska bra andra match i Peking? Nej, han har väl första och tredje som är bra. Så kan det, andra är väl borta mot AIK. Just det. Den är ju lite lurig. Den är lurig. Omgång 2 är ju svår överlag. Så att det här är inte jättelätt. Ja, just det. Oavsett. Ja, precis. Just det. Ja, men ett ganska tufft schema, men ett ganska starkt Bayern får man väl ändå säga att ni är. Och som sagt, även om man inte kan dra allt för stora växlar av resultaten så känns det ändå helt okej. Det var ju en jämn match mot Gnaget, men ni kanske var det lite bättre laget där kan man tycka. Eller vad säger du? Ah, jag vet inte, vi blev kanske lite tagna på sängen av AIKs formation och deras sätt att spela. Jag tror inte, ja, Marti var nog inte nöjd, det var han inte. Nej. Nöjd, alltså inställningen och insatserna, spelare för spelare var han nöjd med, men hur matchen blev var han nog inte alls nöjd med. Och inte jag heller, för den delen. Just det. Det var resultatet du tar med dig då liksom. Ja, absolut. Jättenöjd med det. Ja. Det är fint. Vi får se om vi kan lyckas spela bra i sandlådan. Det blir ju gått från konstgräs till beachfotboll. Ja, jag tycker att det ser ut att funka ganska bra ändå. Jag är inte så orolig. Jag tycker inte, spelarna klagar väl inte heller. Så. Nej. Som djurgårdare så oroar man sig ju lite eftersom vi var så bra på det snabba gräset, om det nu går lite långsammare och hur det kommer påverka liksom, om vi blir mer känsliga för hög press och sånt där liksom. Men, Vi får se. Vi kikar vidare här och du har gett några tips och jag går igenom de tipsen och det är ju allra mesta tipsen är ju Besara här av naturliga orsaker. Att han var så svinbra förra året, men också för att han är ju på alla fasta i princip, han är ju på straffar om han inte ger bort dem. Vi tittar också på honom som trolig bäste målgörare. Är det med tanke på det som rotation? Ja, alltså den var inte helt lätt. Men jag tror ju framförallt att det kommer bli väldigt utspritt i offensiven. Att det blir många målskyttar och jag vet inte, de kanske, jag kan tänka mig att det kan vara 5, 6, 7 spelare som gör över 5 mål till slut. Där Besara garanterat är en av dem. Så därför var det svårt att välja någon annan enskild spelare. Så är det. Så det är ett tråkigt val. Men det fick bli så. Ja, och det känns ju naturligt på något sätt och vis. Nej, som sagt, han var väldigt bra i fjol och det kanske är svårt att replikera exakt det han hade i fjol, men det känns ju ändå som att, alltså, jag hade som ambition med tanke på Bayerns ganska tunga första 5 matcher att kanske gå utan Besara, men det är ju nästan så att man inte vågar göra det med tanke på, för han är ju som sagt väldigt dyr och man kan ju få mycket för de pengarna liksom i laget, men han kanske är det bästa kaptensvalet i omgång 1, så då kanske man ska försöka ha honom då i alla fall. Jag önskar att jag hade ett bra svar på det. Men det är svårt att ha han i omgång 1 och sen offra ett byte. Det vet jag inte heller om jag kan rekommendera direkt i andra omgången. Det känns
Ja, tveksamt. Det ska ju sägas att han är ju, vi gick kanske förbi det lite snabbare, men om vi går tillbaka liksom till siffrorna från förra säsongen så är han ju stark på bonus också, Besara. Så man har ju, även om han inte gör mål så får han ju poäng varje match. Ja, absolut. Vi ska komma ihåg också att han tar ju förmodligen fler fasta i år än vad han gjorde förra året. För nu är ju inte Jask kvar. De delade ju ganska mycket förra året. Så liksom grunden för offensiv bonus är ju ännu starkare, Just det. kan jag tänka mig. Ja, det blir svårt att försöka gå utan honom. Jag ska göra ett försök, men han kommer säkert Ja, hamna i laget till slut ändå. lycka till. Genombrott har du ju satt en back här, Ajay. Hur tänker du där? Kommer han få spel? Ja. När kommer han få speltid? Ja, alltså här finns det ju många att välja på. Det uppenbara hade ju kanske varit att säga Monta Delmajed. Men det var lite för enkelt. Och i offensiven tycker jag att det finns, liksom, det är inte bara han, det finns ju flera. Alltså Erabi skulle kunna bli en sån som kommer bli en bra målskytt. Så jag vill inte välja en offensiv, utan då tog jag faktiskt Ajay, som jag tror kan bli en väldigt bra, stabil fantasyback. Som man kan räkna med, kanske inte från start, men säg från sommaren och framåt om Kurtulus blir såld i sommar, vilket ju är ganska troligt, skulle jag säga. Då tror jag att Ajay kommer ta den platsen rakt av. Och han är inte chanslös nu heller. Det är en tuff konkurrenssituation mellan Ajay, Kurtulus och Fenger framför allt. Och han Så kommer att inte det... peta Fenger då liksom, för Kurtulus är ju landslagsman, så han känner man ju har sin, Ja... men han passar liksom bredvid, alltså. Jag har lite dålig koll på hur lika de är som mittbackar och vad som skiljer dem. Nej, men det är inte så lätt att säga. Jag skulle inte rekommendera någon att ta in Ajay i laget just nu. Det är inte det jag säger, utan jag tror att hans tid kommer, och det kan vara så att man liksom får in att han blir en ganska, han kostar ju 5,5 nu, att han under andra halvan kanske blir en prisvärd back i ett bra defensivt lag, som ju Bayern är nu för tiden. Ja. Plötsligt hände det. Ja. Gick till. Ja, nej, men jag vet faktiskt inte hur nära han är att peta Fenger eller, ja, eller Kurtulus då, men det är tveksamt. Men någon att hålla lite öga på. Ja, grymt. Någon som kanske inte kommer prestera och har satt Jokanovic. Ja, alltså, och det är inte för att jag inte, jag tror fortfarande på honom som offensiv spetsspelare i Bayern. Han har väldigt mycket, många egenskaper som jag, ja, jag tror han kan bli en riktigt bra målskytt framför allt. Men om jag ska tänka, det är just att det här, hans defensiv, jag tycker det finns ganska uppenbara brister. Jag såg nu i derby till exempel att han fick ju ganska många utskällningar, så att säga, från lagkamrater som tyckte att han kanske inte riktigt gjorde vad han skulle göra. Och Marti försökte styra vid sidlinjen, liksom, hur högt och lågt han skulle ligga och sådär. Så det är lite oroväckande. Han är ju ganska ung fortfarande. Gammal är han, Jukanovic. Han Ja, han är väl 19 tror jag. är... Ja. Så det finns ju möjlighet att växa in i rollen liksom. Absolut, jag menar han kommer ju från... Ja, jag kan ju inte kvaliteten på ligan som han spelade i. Det är klart det tar tid. Och det tid kommer han få. Han kommer säkert få spela en hel del. Men jag litar inte på att han kommer spela 90 minuter. Eller jag vet nästan att han kommer inte spela 90 minuter varje match. Han kommer starta ibland, kommer göra inhopp ibland. Det är min gissning. Och Just det. kan säkert bytas ut hyfsat tidigt om det liksom inte stämmer. Så minuter tror jag är faran här. Att han inte får tillräckligt många minuter. Men när han väl spelar så tror jag han kan göra ganska bra med poängen då. Just det. Med risk för enpoängare liksom, men kan bli ett mål någon gång här och var liksom. Ja, jo men det är väl så man kan sammanfatta det. Ja, men grymt. Och sist men inte minst har vi Majed då, som vi nämnde. Jag har honom som en liten juvel här, en hidden gem. Man skulle kunna argumentera för att han har fått sitt genombrott redan i Svenska Cupen där, men man kanske ska vänta lite Ja. liksom, det tills han gör i Allsvenskan också. Men i sina Precis. bästa stunder ser han ju riktigt vass ut. Jag tyckte i någon match i Svenska Cupen så tyckte jag han sköt ganska löst, liksom. Det var enkelt att plocka, men sen lossnade det ordentligt där för honom. Ja, han har en väldigt fin avslutsteknik, måste jag säga, med sin vänsterfot. Men det hade varit intressant att se han mot Otieno i derbyt.
Tyvärr så blev han ju sjuk. Så nej, där fick vi inte några svar. Det är ju ganska svaga motstånd han har mött och gjort poängen i. Så det är klart, det måste testas i allsvenskan och vi får se hur det funkar. Men det ser väldigt lovande ut. Och ja, han är ju nästa stora spelare, nästa stora försäljning från Bayern. Det borde vara så. Just det. Om vi backar lite till backlinjen, en helt annan fråga då. Vilken back, om du skulle behöva välja idag, vilken back tror du att du skulle gå på? Skulle du gå på Kurtulus liksom, eller skulle du, tänker du att Pinjas kanske har en lite offensivare roll, eller är det tryggt att satsa på defensiva bonus med Kurtulus och kanske något nickmål här var? Jag är lite förvånad att det är så höga, alltså det är så väldigt många som har valt Kurtulus just nu. Jag ser inte riktigt den, jag är inte så lockad. Framförallt inte med tanke på schemat då, att det är tuffa bortamatcher där de kanske inte håller nollan. I dagsläget, jag hade nog kanske valt Pinas ändå. Om jag skulle välja en. Eller faktiskt om man skippar backlinjen helt och tar Dovin i målet istället för 5,5. Just det. Kommer man Han undan? var ju faktiskt den näst bästa målvakten förra säsongen om man räknar poäng per match. Av de som var ordinarie. Så Just det. att det var ju bara Friedrich som var bättre. Och ni i Fantasy-guiden, ni har ju också en YouTube-kanal och på den så outade ni lite hur målvakter hade presterat. Jag kommer inte riktigt ihåg, men Dovin, han skulle väl fått lite mer poäng jämfört med fjol? Eller ja, det skulle de flesta målvakter, men... Jo, precis. Det skulle alla få. Han var faktiskt den som fick näst mest. Alltså, ja, han var tvåa i ökad poäng jämfört med förra året då. Just det. Så han hade fortsatt varit den bästa, näst bästa målvakten i poäng per match. Just det. Och nu med tanke på de förändrade målvaktsreglerna så kan det ju faktiskt bli aktuellt att ha en lite dyrare målvakt också. Ja, det kan vara så. Vi får se. Sen är det ju alltid roligare att inte lägga pengarna på keepern liksom, men ja. Ja, jo, men det är många som fortfarande kommer köra billigt där, det tror jag. Och det behöver inte vara fel. Det gäller bara att välja rätt. Ja, precis. Det är det man alltid gör. Man väljer alltid rätt alternativ. Bara avslutningen som sagt. Vi nämnde att ni har gått som tåget egentligen på försäsongen här och Svenska Cupen. 4-1 mot Brage. 3-0 borta mot Norrby. Sen är det hemma 8-0 mot Sundsvall. Den sticker ju ut lite. Och sen är det 2-1 mot Gnaget som sagt. Det har ju sett ganska bra ut. Är det någonting liksom du tar med dig i övrigt från Bayern eller spel eller saker som du har tänkt på liksom inför säsongen eller fantasy-säsongen? Jo, men det finns väl en hel del. Alltså, det jag kommer tillbaka till hela tiden är att jag tror att det blir svårt att pricka rätt på de offensiva spelarna. Att det kommer bli väldigt mycket byten, hoppa in och ut ur elvan, den typen av problem. Just det. Annars så är jag ju väldigt intresserad av, alltså det ska bli kul att se hur Tecky levererar i fantasy-sammanhang. Om han kan bli en spelare att räkna med. Priset är ju okej. Han är väl billigare än vad Bojanic var förra året i alla fall. Och det ser väldigt lovande ut. Jag tycker att han hamnar i helt rätt positioner och kan tänka mig att han kommer leverera ganska bra med bonuspoäng och faktiskt poäng Just mål och assist också. det. Han tvekar ju inte att dra bössan heller när han får chansen, tänker jag. Nej. Nej, han har ett bra skott för att vara han är ganska liksom tunn och sådär. Inte den största, starkaste spelaren, men han har bra tryck ändå. Just det. Han är inte Carlos-lår liksom, men Roberto Carlos-lår. Nej, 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 det är det inte många som har. Det är det inte många som har. Ja, men grymt tack. Och jag tycker att om du inte gör det så tycker jag absolut att du ska joina våran Slack som Kenny har grundat, och Fantasyguidens Slack. Jag kontaktar dig på Fantasyguiden på Twitter och får en inbjudan där. Ja, skicka mejladress så skickar jag en inbjudan. Yes. Det är inte svårare än så. Kanske du kommer in bland topp 50, vem vet? Mycket möjligt. Man får mycket bra tips där i alla fall. Och ibland är det ju någon som har smugit in på arenan och kollat liksom vilka som spelar, startelvor och alltså så här. Så det finns ju, ibland finns det djup i reportagen där också. Ja, absolut. Det finns allt möjligt. Det är både roligt och nyttigt och värdefullt.
Grymt. Men stort tack och prenumerera absolut på Kenny Mattias podd. Prenumerera också på deras YouTube-kanal och om du vill så får du också prenumerera på den här kanalen. Vi kommer göra lite mer information, vi kommer fortsätta lägga upp videos av olika lag, det kommer bli fortsatt lite tips inför fantasy-säsongen. Så prenumerera gärna, det är helt gratis, så dra en like om det inte känns allt för jobbigt för dig. Så hörs vi framöver och så hör vi dig också Kenny och Mattias i podden och i slacken och så. Men Absolut, det gör vi. och hoppas det går bra, men inte för bra för Bayern. Så kan vi väl säga som djurgårdare. Jag förstår. Nej, men det ska nog gå bra för oss båda. Grymt. Ja, men tack så mycket. Allt gott.